Det blåser bistert i svensk politik, men statsministern var optimist inför partiledardebatten. God morgon. Känns det som en debatt i motvind det här? Nej, det blir en väldigt tydlig debatt om skillnaderna i svensk politik. Vi har en regering som har en tydlig jobbagenda och så har vi fyra borgerliga som kör med sin nedskärningsagenda. Det är det vi ska debattera idag. Men alliansen hade laddat upp med hårda attacker med ett tydligt mål. Ingen tror på Löfvens jobbpolitik att det ska nå målet. Inte ens LO tror längre på det. Det är ju snart fler som tror på spöken i Sverige än som tror på regeringens jobbpolitik. Stefan Löfven har visat att ett löfte till Jonas Sjöstedt och Åsa Romson är viktigare än utställa löften till svenska folket. Och facit efter första året är tydligt. När Stefan Löfven själv kan välja, då väljer han makten före jobben. Vad som än frågas är högerns svar nej, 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 skär ner, sänk skatten. Jag tror inte att svenska folket går på det här igen. Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson ville prata invandringspolitik men fick i